Hej och välkomna till den här genomgången om vad som är grejen med Sverige under krigen. Sverige under krigen kommer behandla perioden från 1905 till 1945. Det vill säga ungefär första hälften av 1900-talet. Och att jag kallar det Sverige under krigen, det beror på att första och andra världskriget ägde rum under den här perioden. Och jag kommer prata om hur Sverige påverkades och hur Sverige förändrades under den här perioden. Var var Sverige under den här perioden? Jo, sen 1905, alltså det första året som vi började den här genomgången, då unionsupplösningen, då Sverige och Norge skildes åt och Norge blev självständigt, så har Sveriges gränser varit de samma. Det vill säga, de gränser Sverige har idag har de haft under hela den här perioden från 1905 och fram till idag. Hur var Sverige under krigen? Ja, för det första så var Sverige neutralt under både första och andra världskriget. Det vill säga att vi tog inte ställning för någon sida och var därmed inte heller inblandade i krigen direkt. En annan viktig sak som hände under perioden, det var att den allmänna rösträtten infördes. Och det var en ganska hård kamp under slutet av 1800-talet på 1900-talet för att Sverige slutligen 1919 skulle få allmän och lika rösträtt både för män och för kvinnor. Under första hälften av 1900-talet så var det stor oro på arbetsmarknaden. Det var väldigt många konflikter, både strejker och lockouter, men också konflikter som slutade ett militär sköt demonstrerande arbetare i Ådalen. Sen från 1900, mitten på slutet på 30-talet och framåt, så stabiliserade sig det här, och den här slutet på perioden blev början på det som man kallar för folkhemsbygget. Det var då Sverige började växa. Det ekonomin blev bättre, arbetslösheten minskade och man började bygga välfärdsstaten. Så för att kort sammanfatta, perioden vi ska prata om är mellan 1905 och 1945. De nuvarande gränserna har gällt under hela den här perioden. Och det som är det viktiga, det är demokratins genombrott, neutralitet under krigen och början på folkhemsbygget. Rösträttskampen. Socialdemokraterna som bildades som parti slutet på 1800-talet och Liberalerna som bildade ett parti 1900. Båda de partierna ville ha allmän rösträtt i Sverige. Det vill säga de kämpade starkt för att alla skulle få vara med och rösta och bestämma. Medan högern och de konservativa var emot. Där gick den viktigaste konfliktlinjen i svensk politik under början på 1900-talet. Liberalerna kom till makten och bildade regering. 1914, alltså precis i början av första världskriget, så hamnade liberalerna i en konflikt med den dåvarande kungen Gustav V. Gustav V talade inför väldigt mycket folk i det som kallas för bondetåget 1914, där han krävde en massa saker, bland annat ökade anslag till militären och så vidare. Och det här tydliga ställningstagandet från kungens sida gjorde att liberalerna ansåg att de inte kunde sitta kvar vid makten och avgick och istället tillsattes en mer konservativ regering. Men liberalerna och socialdemokraterna kom tillbaka och i nästkommande val så fick de möjlighet att bilda regering. Och 1919 så infördes allmän och lika rösträtt i Sverige. Och 1921 var det första valet då både män och kvinnor oavsett inkomst fick rösta. Arbetsmarknaden ska vi prata lite om. För i slutet av 1800-talet så hade ju industrialiseringen av Sverige dragit igång. Och den fortsatte under första åren under 1900-talet. Det vill säga vi gick från att vara ett jordbruksland till att bli ett industriland där fler och fler jobbade inom industrierna. Och det här innebar ju att det blev fler och fler konflikter. 1909 så var det en jättestor strejk. Den kom att kallas för storstrejken. Då väldigt många arbetare helt enkelt togs ut i strejk och Sverige lamslogs under ett par månader 1909. Arbetarna förlorade den här konflikten på arbetsmarknaden. Men det återkom en rad konflikter under första hälften av 1900-talet. Och det här kan man säga kulminerade i Ådalen 1931. Då ett demonstrationståg där man demonstrerade till stöd för strejkande arbetare. Militären hade kallats in och sköt på demonstranterna och 5 personer omkom i samband med de här Ådalshändelserna. Det här blev liksom kulmen på konflikterna på arbetsmarknaden, och det här ledde i sin tur fram till att man under andra delen av 30-talet försökte hitta former för att hitta lösningar på konflikterna, och Saltsjöbadsavtalet
undertecknades 1938, och Saltsjöbadsavtalet var ett avtal mellan arbetsgivarna å ena sidan och fackföreningsrörelsen å andra sidan, där man bestämde att hur skulle man hitta lösningar på konflikterna på arbetsmarknaden, hur skulle man genom förhandlingar snarare än strejker och lockouter komma fram till hur mycket man skulle förbättra löner och arbetsvillkor och så vidare. Och det här innebar också att man började bygga det som kommit att kallas för folkhemmet. För under 30-talet så styrde Socialdemokraterna Sverige tillsammans med Bondeförbundet. Bondeförbundet är det som idag kallas för Centerpartiet. De hade makten i Sverige under 30-talet, och tanken med folkhemmet, det var att alla arbetsgivare, arbetstagare, staten, kommunerna skulle samarbeta för att bygga det goda folkhemmet, där alla skulle ha möjlighet att ha ett arbete, ha ett ordentligt hem, ha mat för dagen och så vidare. Och det här kom ju av att även Sverige drabbades ganska hårt av 30-talsdepressionen, som jag pratat i presentationen Våra grejer med mellankrigstiden. Depressionen var någonting som startade i USA slutet på 20-talet, början på 30-talet, och sen som spred sig över hela Europa. Vi hade väldigt hög arbetslöshet även i Sverige i början på 30-talet. Och tanken var då att man med, genom att bygga folkhemmet, så skulle man öka levnadsstandarden i Sverige. Det kan man till ganska stor del lyckades med. Och det här fortsatte ju sen under 50- och 60-talet, under rekordåren då arbetslösheten i Sverige var rekordlåg. Det byggdes massa nya lägenheter och det gick väldigt, väldigt bra för Sverige. Under andra världskriget så var både Norge och Danmark ockuperades ju av nazisterna från 1940. Och på andra sidan så var ju Finland indraget i konflikt med Sovjetunionen. Sverige förblev neutralt under hela kriget. Det vill säga, vi gick inte med vare sig de allierade eller nazisterna. Så Sverige stod neutralt under kriget. Och den här bilden, en svensk tiger, blev en symbol för hur man skulle agera som svensk under kriget. Det vill säga, man skulle vara tyst. Man skulle inte berätta för någon, vare sig för tyskar eller för amerikaner eller för någon annan, vad som hände i Sverige. Man skulle vara tiga och även vara smidig som en tiger och parera faran på olika sätt. Det som har kommit att få väldigt mycket kritik i efterhand i hur Sverige agerade under andra världskriget, det var att tyska soldater vid ett flertal tillfällen fick passera genom Sverige. Den mesta delen av den här trafiken med tyska soldater, det var tyska soldater på väg till och från permission, som kommit att kallas för permittenttrafiken. Men vid ett tillfälle så fick tyska soldater skicka beväpnad trupp, den så kallade division Engelbrekt, genom svenskt territorium, alltså genom svensk mark, trots att Sverige då var neutralt. Och det här har i efterhand väckt väldigt, väldigt mycket kritik från många, att det här, som man säger, att det här var ett avsteg från neutraliteten, att Sverige egentligen böjde sig för Nazityskland. De som försvarar Sveriges agerande menar att det här var en nödvändig anpassning för att hålla Sverige utanför kriget. Det som också påverkade Sveriges befolkning under andra världskriget, det var att på grund av att mycket av handeln med andra länder minskade kraftigt eller i vissa fall skars av helt, så var tillgången till mat väldigt begränsad, och därmed så tvingades man att ransonera mat. Det vill säga att man fick inte köpa och handla hur mycket man, som man behövde eller ville eller kunde, utan man fick en viss tilldelning av mat under andra världskriget. Och om vi slutligen då ska göra en sammanfattning av perioden mellan 1900 och 1950 och se hur Sverige förändras. Om vi börjar titta på befolkningen, så ökade befolkningen från 5 till 7 miljoner. Det är inte en lika kraftig ökning som under 1800-talet, då vi hade den kraftiga befolkningsökningen. Men det är ändå en ganska märkbar befolkningsökning. Spädbarnsdödligheten minskar radikalt under den här perioden, från 84 till 18 per 1000 födda. Medellivslängden ökar kraftigt, från 55 till 70 år. Det som är ganska märkbart är att antal boende på landsbygden minskar. Det vill säga, vi har en kraftig inflyttning till städerna under första hälften av 1900-talet. Från att ungefär mer än 2/3 bodde på landet till att bara 1/3 gör det 1950. Det är en kraftig inflyttning från landet till staden. Andelen jordbrukare minskar också kraftigt, och det hänger ihop med den här inflyttningen. Mer än hälften jobbar inom jordbruket i början på 1900-talet, och ungefär 1/5 gjorde det i mitten på 1900-talet. Och det som också ökar
samtidigt som jordbrukare minskade ju industriarbetare från 20-40% mellan 1900 och 1950. Och den kommer fortsätta öka in på 60 och en bit in på 70-talet, andelen industriarbetare. Så Sverige förändras i grunden under den här perioden.